Du får nu lyssna till en andakt som sänds från Malmbergets missionsförsamling. Det är Kristina Ståhl och Rickard Appelqvist som svarar för sång och musik. Och det är jag, Börje Gustafsson, som läser bibelordet och delar några tankar kring ordet. Texten som jag vill läsa idag finns i Lukas evangeliets 19 kapitel, verserna 37-40. Då Jesus närmade sig staden och var på väg ner från Olivberget började hela skaran av lärjungar i sin glädje ljudligt prisa Gud för alla de underverk de hade sett. Välsignad är han som kommer, konungen i Herrens namn. Fred i himlen och ära i höjden. Några fariser i folkmassan sa då till honom: Mästare, säg åt dina lärjungar att sluta. Han svarade: Jag säger er att om det tiger kommer stenarna att ropa. Fram till 1983 fanns det i kyrkoåret 4 allmänna böndagar. Det var botdagen, reformationsdagen, missionsdagen och tacksägelsedagen. Predikotexterna var inte i förväg angivna utan kungjordes varje nyår via ett så kallat böndagsplakat. Efter 1983 har endast namnet tacksägelsedagen behållits och firas andra söndagen i oktober. På tacksägelsedagen var temat lovsång. Vi borde denna dag och egentligen alla dagar fundera och tänka på vad vi har att vara tacksamma över. I många kyrkor har det på tacksägelsedagen tackats för skördar och grödor som jorden har gett oss. Men det finns så mycket mer som vi borde tacka för. Även om vi kan uppleva livet som tungt och besvärligt, så finns det för oss alla så mycket som är positivt, som vi har anledning att vara tacksamma för. Tacksamheten föder både lovsång och glädje. Vilken vän vi har i Jesus, trofast, kärleksfull och god. När vi frestas, när vi prövas, vill han ge oss kraft och mod. Ofta trängs vi ned och Redan i Gamla testamentet, i Jesaja 35 kapitlet och verserna 5-6 står det:
Då ska de blindas ögon öppnas och de dövas öron höra. Då ska den lame hoppa som en hjort och den stumme brista ut i jubel. Jag fick som barn lära mig att säga tack och uppmanades verkligen till att tacka när jag fick något. Men det kan även idag vara svårt att tacka för den dag som nu är och även i den situation som är min. I Gamla testamentets sångbok Saltaren finns så många ställen som talar om både tacksamhet och lovsång. Vi kan hämta några verser från den 9:e psalmen, verserna 2 och 3, där det står: Jag vill tacka dig, Herre, av hela mitt hjärta, vittna om alla dina under. Jag vill jubla av glädje över dig och lovsjunga ditt namn, du den högste. Och den 12:e versen: Lovsjung Herren som bor på Sion, förkunna hans gärningar för folken. Och i den 14:e psalmen, vers 4: Han lade en ny sång i min mun, en lovsång till vår Gud. Vi har också alla anledningar att vara tacksamma för evangeliernas berättelser om Jesus och vad han gjorde och lärde. Tackar till Herren god, hans nåd varar evigt. Tackar till Herren god, halleluja. Jesus var ju verkligen ingen eremit. Det nämns heller inte så ofta att han var i dåtidens kyrka som var synagogan. Vi läser också att han ofta var på vandring och då mötte människor som var så viktigt för honom. Han ville manifestera Guds vilja, nämligen att möta alla som frågade efter honom. Jesus helade och upprättade även människor som inte hade bett honom om det. Han såg verkligen nöd och oron. Jesus är ju inte bara en fantastisk predikant. Han känner verkligen för och har omsorg om hela människan. Och har även makt att förändra människors livsvillkor. Folkskarna som såg Jesu underverk förstod nog att det berodde på Guds kraft. Underverken som skapade tro. Och idag kanske samma underverk hade skapat en stor skepsis. I evangelierna finns mycket undervisning som även är dagsaktuell. Berättelser om under och helanden. Jesus stod verkligen inte på någon scen utan umgicks med människorna. Ofta ställde han frågor för att folk själva skulle få tänka till. Hans undervisning var verkligen överraskande. Jesus ville vara mitt ibland människorna. Fira måltid tillsammans med människor var viktiga stunder. Hans sista möte före vandringen till Golgata, då firades också en måltid. Efter uppståndelsen bjöd Jesus sina lärjungar på frukost, grillad fisk och nybakat bröd.
Emmausvandrarna kände igen Jesus när han bröt brödet. Jesus var specialist på att ställa frågor och svara på andras frågor. Jesus frågade till exempel, vem säger människorna att jag är? Och mer personligt till lärjungarna, vem säger ni att jag är? Han gav dem möjlighet till att bekänna, bekräfta sin tro. Och han rörde vid människors djupaste behov med en fråga som, vill du bli frisk? Han sa ju ofta saker som överraskade. Vad blev då resultatet av Jesu undervisningsmetod? Att folk kom till honom. De attraherades av honom. De lyssnade till honom. Och de kanske till och med ville likna honom. Men också att de förvandlades i hans närhet. Är jag då villig att idag låta Jesus vara min lärare? Är jag villig att låta Jesus undervisa mig i vardagliga händelser under resten av mitt liv och orientera mitt liv i riktning mot honom? Är jag då också villig att låta Guds heliga ande forma i mig ett gott och hängivet hjärta? Jesus sa, lär av mig. Och Paulus skriver, låt allt vad ni gör i ord eller handling ske i Herren Jesu namn. Vi kan också nämna att det vid något tillfälle även var andra människor som bar fram det som var sjuka till Jesus och lägger ner dem framför Jesu fötter. Det kan kanske ses som en slags kollektiv förbön i praktisk handling. Det handlar om att be och bära varandra. Ingen skulle behöva lämnas ensam med sin bön. Ensam i sin tro. Ensam i sitt tvivel. Tillsammans borde vi än mer be om hälsa och helande. Jesus vill ge oss det vi väntar på. Han som är så stor att inget är omöjligt. Jesus sa inför himmelsfärden, mig är given all makt i himlen och på jorden. Det är mycket idag som kan bli som stora berg för oss, som verkar oöverstigliga. Vi kan känna oss små och ynkliga, helt hjälplösa och glömda, sjuka, trötta på livet. Det kan vara så för både unga och gamla. Prövningarna möter oss. Jag tror inte att någon går oprövad genom livet. Det går inte bara att säga till dessa människor, skärp dig och rygg upp dig. Vi får vara medmänniskor som visar och ger kärlek och medkänsla till våra människor som vi möter. Vi får visa på Jesus som är vägen, sanningen och livet. När nöden är som störst är Jesus allra närmast. Det står också så här, ropa till mig när du är i nöd. Jag ska rädda dig och du ska ära mig. Vår troslåga, hur svag den än må vara, släcks inte av Gud. Och i Uppenbarelseboken står det, jag känner ditt lidande och din fattigdom. Det är omöjligt att Jesus idag har mindre makt än då han var på jorden. Nu när han är i sin fulla härlighet. Lika förtroendefullt kan vi alla idag gå med vår nöd till Jesus. Liksom om vi har varit med honom på berget. Helandets och upprättelsens gåva och möjligheter är inte borttagna. Vi som lever idag har också mycket att verkligen vara tacksamma för. Kan vi jubla? Sjunga lovsång för allt gott. En lovsång som kan vara tydlig men även tyst inombords i oss.
Lovsången tillför oss näring. Vi kan växa i vår tro och tillit. Lovsången är tillbedjan. Finns det anledning att inte tacka och lovsjunga? Lovsången hjälper oss att leva i en daglig överlåtelse och den ger oss glädje. Lovsång är en form av bön för att hylla och uttrycka sin kärlek till Gud. Gud längtar efter min och din tillbedjan och lovsång. Jag ber tillsammans. Tack Jesus för din seger över synden och döden på Golgata. Tack Jesus för att du varje dag vill vara oss nära. Tack Jesus för att du dagligen vill möta oss i ordet och i bönen. Tack Jesus för att vi får vittna om dig för människor som vi möter. Tack Jesus för att vi får leva i din kärlek och din välsignelse. Så får vi tillsammans be den bön som Jesus lärde sina lärjungar. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss.
och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så vill jag också för dig som lyssnar på denna andakt be Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa i dig och över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack för sång och musik i den här andaktsstunden. Tack för att du lyssnar på andakten. Så vill jag också till dig som bor i vårt närområde och har möjlighet att vara med på våra gudstjänster som vi firar varje söndag klockan 17. Då vi nu inte har någon egen kyrka att samlas i, så vi möts vi ändå i vår scoutlokal som finns på Lasarettsgatan 25 i Gällivare med ingång ifrån gaveln. Du är så välkommen att vara med. Gud välsigne dig. Så försöker vi återkomma nästa vecka. Amen.